Hej allihopa, välkomna till Görfi Fototips, det är jag som är Peter. Återigen dags för ett bildkritikavsnitt. Och i det här avsnittet är det 5 bilder som är tagna av Andreas Svensson. Och jag kommer att presentera en alternativ version av Andreas 5 bilder. Men låt mig säga direkt Andreas, att, och till er andra också för den delen, att det här är riktigt bra bilder. 5 stycken supervassa bilder. Tekniskt sett finns det ingenting att klaga på. Utan bara precis keep on working. Och jag har ju sett dina bilder på Görfi Fototips forum också, som är riktigt bra. Och är ni förresten inte med i Görfi Fototips forum, så häng på. Det är faktiskt ett otroligt bra sån här redigeringskritik, kommentarklimat där, som är fantastiskt utvecklande, måste jag säga. Gå till görfifototips.se/forum, så kommer du rätt direkt. Men låt oss titta på bilderna. Första bilden är en bild rakt ut i havet. Exponeringsdata. Nikon D7000 1,6 sekunder, Blendlight 22 ISO 100. 1805 18 mm. Finns väl egentligen inte så mycket att säga om exponeringsdatat som sådant. 1,6 sekunder, det liksom tenderar att ta bort lite av kontrasten och detaljerna i det här fallet då, i havet och havsytan. Vilket är bra. Härligt. Men det jag framförallt gillar med den här bilden, det är ju färgerna, de slår in direkt. Alltså det orangea här i mitten och sen så det blåa i molnen och i reflektionen här. Men det som är suveränt coolt, jag vet inte om ni ser det, är kompositionen här. Här till exempel, det här är bara trianglar. Det är trianglar överallt. Härifrån går det en triangel, in till solen och sen upp hit. Så här är en triangel. En triangel går härifrån till solen. Och sen upp hit, någonting sånt där. Och likadant såklart har vi en reflektion som börjar här nere, upp till solen och sen där. Och likadant här, en triangel där. Och till och med den här lilla landremsan, eller den här lilla biten strand som kommer in från höger, har lite av en triangelform. Så det, jag tycker det här är riktigt, riktigt coolt. Det är skönt att det finns lite struktur i himlen här. Bra moln, det är inte bara en jämn molnyta. Och det är inte heller så att det är väldigt mycket ren himmel. Det enda man ska tänka på, tror jag, vid den här typen av himlar, det är att inte dra upp klarhet för mycket, för då kommer du få en sån här lite HDR-look i himlen. Och det kan ju vara fine, men den här typen av bilder med lång exponering, för mig i alla fall, så är de ofta, syftet är ofta att skapa en rogivande stämning. Och det är då en HDR-himmel inte riktigt rätt, kan jag känna. Min version då ser ut så här. Så här är Andreas och här är min. Vad har jag gjort då? Alltså, som ni ser, så har jag inte justerat någonting i den här grundläggande delen. Lagt på en liten vignettering för att skapa, de här trianglarna skapas, som jag ser, en liten zoom-effekt. Alltså man dras in i bilden på ett väldigt, väldigt snyggt sätt. Och en vignettering då bättrar på den zoom-effekten, känner jag. Om kanterna är lite, lite mörkare. Sen det avtonade gråfiltret, övertoningsfilter heter det, jag glömmer alltid namnet på det verktyget. Vad har jag gjort där? Jo, dratt in en uppifrån och ner till horisonten, som ljusar upp himlen en liten aning, en tredjedel steg. I den här typen av bilder är det viktigt att himlen är ljusare än reflektionen, och det är det i Andreas bild. Men jag ville genom den här justeringen då öka skillnaden lite grann. Det är ju så att i verkligheten så är ju alltid himlen ljusare än vattnet, så att säga. Och man har en tendens ibland i efterbehandlingen att göra dem ungefär lika ljusa eller lika mörka. Vilket då kan te sig lite märkligt för den som tittar på det. Sen ytterligare ett övertoningsfilter underifrån och upp till horisonten här. Där jag har dragit ner klarhet och skärpa till -100. Och det har jag gjort för att ytterligare mjuka upp havsytan. De här 1,6 sekunderna har jag gjort sitt. Sen gjorde jag det här då för att liksom förstärka effekten och kanske imitera en lite längre slutartid. Sen har jag gjort några sådana här penseljusteringar också. Den nedersta här är precis bara klarhet -100. Återigen för att mjuka upp havet så mycket som möjligt. En stor blaffa bara rakt i mitten här. Det har ljusat upp med en tredjedel steg. För att ytterligare förstärka zoom-effekten. Vi har vignetteringen, vi har kompositionen med de här V:na. Och sen så då ljus, lite ljusare i mitten här.
Det är väldigt basic, men jag tycker att det funkar trots allt. Sen området rakt över horisonten, där har jag tagit upp temperaturen till plus 20 för att förstärka det orangea där, göra det lite varmare. Så det här är då Andreas version, och här är min tolkning. Mycket bra bild, fräckt. Sen har vi den här lilla rackan här, någon typ av bi. Och som ni ser så är den knivskarp, mycket bra jobbat. Om vi tittar på exponeringsdata så är det fortfarande Nikon D7000, men den här gången är det 60 mm makrot. En 250 sekund, bländare 3 ISO 100. Klockren exponering, det finns inte mycket att säga om den. I det här läget, det som jag gillar med den här bilden, det är ju att den här lilla krabaten är skarp, skärpan ligger helt rätt. Det jag också gillar är att man ser huvudet, man ser ögat, eller ögonen, det är väl sådana facettögon här. I vissa fall när man tittar på bilder, makrobilder av insekter, så kan det vara liksom en spindel tagen underifrån eller bakifrån eller liknande. Men den här lilla rackan har man ju faktiskt lite koll på. Man ser liksom framsidan på honom lite grann sådär. På kommentarer vad gäller kompositionen, han är ju placerad kring en tredjedel, vilket är jättebra. Däremot har jag en yta här under som jag tycker är lite för tom. Och här uppe finns ett litet löv som kanske inte tillför någonting, utan mer bara den stör lite grann och tar lite uppmärksamhet som den kanske inte riktigt förtjänar, för den är inte så intressant. I övrigt så tekniskt sett, klockren bild, bra exponering. Finns egentligen inte så hemskt mycket att tillägga. Bakgrunden här är ju klockren, bara som en mjuk, härlig liksom out of focus bakgrund. Min version ser ut så här. Ingen större skillnad, jag har beskurit den, och det är väl egentligen det som är det viktiga här. Jag har tagit bort lite grann den här tomma ytan som var i nederkant, och så har jag med fläckborttagningsverktyget, heter det va? Vi väntar. Där, fläckborttagning. Tagit bort det lilla lövet här uppe. Och jag beskar den då som sagt för att till det här 4-5 formatet. Lagt på en svag vignettering och mörkat ner bilden en liten aning. Och därefter lagt på en liten uppljusning på biet som sådant. Och även lagt på skärpa lite grann för att liksom förstärka alla de små detaljerna i vingarna och i kroppen här. Skitbra bild. Den här, min absoluta favorit. Två saker som direkt slår mig. Och det är faktiskt inte himlen. Även om man kanske skulle tro det. Jag älskar det här havet. Den här lilla strukturen. Jag ska återkomma till exponeringsdatat här. Men den här strukturen som finns i havet. Och färgen, den här turkosa. Helt jäkla underbar. Och lite som metall. Suveränt bra. Och så gillar jag stenarna som kommer här nerifrån. Och som går liksom lite grann upp så här som en kurva. Det är lite grann som ett frågetecken faktiskt. Om vi börjar titta på exponeringsdatat här. Så det är 2 sekunder, bländar 22. Och det är då Nikon D7000 1805 igen. Klockrent. Det jag också gillar nu, som jag kommer tänka på här nu, det är att horisonten faktiskt verkar vara rak. När man tar objektiv eller tar bilder med den här typen av objektiv vid vinkel, så tenderar horisonten ibland att få en liten böjning så att säga. Men här har Andreas verkat ha rätat ut den. Det finns inte så mycket att klaga på eller liksom sådär förbättra. Egentligen, jag gillar att det finns en rörelse i himlen härifrån som går lite upp till högra hörnan. Perfekt, jag gillar den här lite vignetteringskänslan som finns. En liten kommentar kan vara att horisonten är lite ljusare precis ovanför horisonten är lite ljusare där och där. Se om du kan åtgärda det i efterbehandlingen, det tror jag hade varit trevligt. Min version och min tolkning ser ut sådär. Jag har dragit ner exponeringen, en liten aning. Det är egentligen det enda jag har gjort i panelen här. Sen har jag gjort en liten penseljustering. Hela havet egentligen. Och precis som i tidigare fall så har jag dragit ner klarhet för att mjuka upp det en liten aning. Men det kanske roligaste här är ju, om ni jämför Andreas och min, så ser ni att det tillkommer lite stenar. Man går rätt håll. Här har vi en liten sten där och en sten där som inte finns med i Andreas bild. Andreas har, men kom igen, vänster, höger, hur svårt kan det vara? Och Andreas har en sten där
som jag har plockat bort. Och det här är egentligen bara för att visa att det här fläckborttagningsverktyget kan användas inte bara för att ta bort saker och ting utan faktiskt att lägga till saker också. Och så det är ganska intressant. Eller lite kul att leka med. Så blir det inte perfekt i Lightroom, det ska man ju tillägga. Men vill man göra det här perfekt så finns det andra verktyg för det, som Photoshop eller Elements till exempel. Mycket bra bild, finns inte mycket mer att tillägga. Min favorit. Sen har vi den här rackaren. En sån här klassiskt höstbild verkar det vara. Tagen i en skog. Den högra delen här av bilden är otroligt vacker. Så de här, solen kommer in skitsnyggt, träffar träden, reflektionen är klockren. Inte mycket att klaga på där. Jag tycker om den här grejen som kommer in lite i ovankant. Den ger en närhet, den ger liksom en förgrund till bilden. Det jag eventuellt skulle göra är att jag skulle klippa den här grejen lite grann så att de inte går in i varandra. Jag skulle vilja ha lite luft här emellan. Grejen här uppe hade jag väl eventuellt funderat på om jag skulle kunna plocka bort. Det har jag inte gjort i min version. Titta på exponeringsdata också. En åttondel sekund bländar 20 ISO 100, D7000 1805 igen. En kommentar här kan ju vara att gå upp lite i bländare. Bländare 20 kan skapa något som heter diffraktion, vilket egentligen drar ner kvaliteten på bilden, alltså mängden detaljer minskar. Och det här har med ljusets våglängd och optik, fysik, komplicerade saker. Så jag kan inte förklara varför, men det är ett faktum. Och jag går sällan ner till mindre än bländare 13, för därefter kommer den här diffraktionen in och liksom verkligen kan påverka kvaliteten negativt. Och en åttondel sekund här är ju liksom inte, det är inte kritiskt utseende på bilden, utan det skulle lika gärna kunna vara en femtondel eller en trettiondel egentligen. Sen, vänstra delen här med de här utfrätta molnen. Lite synd att de är utfrätta och lite synd att det är så ljust här borta. Och det stör lite grann intrycket, för det är som att den här bilden är uppdelad i två delar. Det är en supervacker bild här någonstans. Skulle liksom kunna vara tagen i en amerikansk nationalpark. Medan bilden till vänster då, eller den vänstra delen av bilden blir liksom lite grann annorlunda. Kommunicerar någonting annat. Sen den här lilla sten precis i botten här. Den har jag också plockat bort i min version som ni snart ska se. Men återigen, kanonbra. Liksom, kompositionen här älskar jag med det här V-et här. Väldigt, väldigt bra. Min version, ingen drastisk skillnad. Den lilla stenen här nere är borttagen. Jag har tittat på grundläggande, har jag inte gjort någonting, utan istället så har jag jobbat med ett övertoningsfilter, dratt in den från vänster och dratt ner exponeringen en tredjedel steg. Och det gjorde jag egentligen för att försöka hitta ett sätt att få betraktaren att gå till den högra delen, inte så mycket hit till den vänstra. Jag har inte gjort så mycket annat, utan helt enkelt väldigt bra jobbat. Och här har vi den sista bilden. Återigen en lång exponering. 30 sekunder bländar 20 ISO 100. Samma utrustning annars. D7000 1805. Och den här bilden har jag för mig att Andreas har laddat upp på Guffy Fototips forum också. För kommentarer. Direkt så slår det mig att här är en magentabild. Mycket lila. Jag gillar det här liksom släta fina havet, återigen en rak horisont. En sak som lite stör mig, som ja, det är ingenting egentligen man kan fixa, men det som man kan fixa det i Photoshop, det är att molnet här som går, och det går liksom parallellt eller nästan parallellt med horisonten. Och det gör att jag vid första intrycket när jag ser den här bilden får intrycket av att bilden lutar lite grann, men det gör den inte. Men en liten detalj. Förgrunden här då, den här lilla biten strand här. Jag gillar att ha förgrunder, men jag är lite tveksam till det här motivet. Det är ju faktiskt det är bara tång och snö. Så det finns liksom ingen sån här direkt positiv känsla av att yes, vilken vacker förgrund. Vad jag kan tänka mig, nu vet jag inte om det här är praktiskt möjligt. Det här kanske är mjukt och svampigt här ute. Men om du hade ställt dig här ute någonstans på spetsen, och kanske de här stenarna skulle kunna vara en förgrund. Skulle vara någonting att kunna testa. Eller möjligtvis de där stenarna där. I övrigt så en riktigt, riktigt bra bild. Min tolkning skiljer sig lite grann. Jag har beskurit den. Jag har också dragit ner temperaturen här. Gjort den lite blåare för att få in ytterligare en färg kan man säga. I Andreas version så är det mycket, mycket magenta. Och det är nästan bara en ton rakt igenom. Genom att dra ner temperaturen
till minus 19 i det här fallet, så introducerar jag en ny färg och det blir lite mer dynamik. Sen har jag också gjort, jag har beskurit den såklart, egentligen mest för att minska liksom den här ytan med tång och snö. Och när vi ändå pratar om den så kan jag tillägga att jag har mörkat ner den delen av bilden 2/3. Mittenbilden här, ljuset upp lite grann. Skapar lite mer av den här zoom-effekten återigen. Sen har vi den där delen som är vignettering egentligen. Minus 0,44 låter som ett magiskt tal, men jag har bara gått på känsla och dragit i reglaget här för att skapa en liten mörkare kant här. Sen har vi återigen då mjukat upp havet genom att dra ner klarheten. Det här hade faktiskt gått in över land där också, det var väl inte riktigt meningen. Så är det en sak till. Om ni jämför Andreas bild här så finns det massor av små stenar ute i havet. Och jag har också en sten här som kommer in, som klyvs lite grann av bildkanten. Och allt det har jag plockat bort. Jag har plockat bort stenen till höger, jag har plockat bort alla små stenar som finns här. Och det här är inte supersnyggt gjort i Lightroom som ni ser där. Men det är inte det som är det viktiga. Det viktiga här är att rensa upp bilden, göra den lite renare. Det tror jag att den här typen av bilder kan vinna på i längden. Det var den sista bilden. Och jag tror nog att de flesta som har tittat på det här avsnittet kan hålla med om att det här var 5 riktigt vassa bilder. Min version är bara min version. Det är varken bättre eller sämre. Kanon bra jobbat Andreas. Och tack alla ni som finns på forumet och kommenterar och håller igång tempot där. Det uppskattas. Ciao!